Frågan är hur aggressivt vi ska köra det här. Jag tror att vi hoppar till trappan faktiskt. Yes, vi fick två av dem. Fienden nedkämpad. Åh, den sista föll ner. Tango down, unknown. Pistol. Ha! Nästan! Kanske inte. Här är det öppet i alla fall och det är inte bra. Mål bekämpat. Där var nummer två. Ah, där hade vi dessutom deras jammer, så allt vi behöver göra det är att överleva. One friendly operator remaining. Diffusen är här uppe. Här kommer de. En borta. Det är 7 sekunder. Sätter sekunder. Op 4 eliminated. Mission successful. Det där hjälpte det inte, grabben.